Hej, här ska vi jobba med skola och är brev från fritidssidan 50 och 51. Vi kommer svara på frågorna tillsammans. Och nu får ni lyssna på texten och följa med och läsa med. Brev från fritids. Klara och Olof arbetar på fritids. Det är snart påsklov. Då är skolan stängd. Men barnen kan vara på fritids hela dagarna om deras föräldrar arbetar. Klara och Olof skriver brev till föräldrarna. Vera har sin dotter på fritids. Hon fyller i lappen. Till dig som har barn på fritids. Snart är det påsklov. Den 2 till 6 april är barnen lediga från skolan. Fritids har öppet alla vardagar. Vi planerar att vara ute mycket. Därför måste barnen ha med sig varma kläder. När barnen är på fritids hela dagen får de både lunch och mellanmål. Därför är det viktigt för oss att veta hur många barn som ska vara på fritids under påsklovet. Fyll i lappen och lämna den till oss senast måndagen den 26 mars. Klara och Olof. Samtala. Har du fått brev från förskola eller fritids någon gång? Förstod du brevet? Vem kan du fråga om du inte förstår? Frågor. 1. Vem får brevet? 2. Två personer har skrivit brevet. Vad heter de? 3. Varför ska barnen vara lediga från skolan 2 till 6 april? 4. Varför måste barnen ha med sig varma kläder till fritids? 5. Varför måste föräldrarna fylla i lappen? 6. När måste föräldrarna lämna lappen till fritids? 7. Vilken årstid är det när föräldrarna får brevet? 8. Vilka dagar ska Selma vara på fritids? 9. Vilka dagar ska Selmas pappa hämta Selma 4:30? 10. En dag ska Selmas pappa hämta Selma 1:00. Vilken dag? 11. Varför ska Selma inte vara på fritids fredag den 6 april? 12. Selmas mamma har fyllt i lappen. Vad heter hon i förnamn? Övningsboken. Här kommer svaren på frågorna. 1. Skriv av din skrivbok och visa för mig imorgon onsdag. Okej. Alla föräldrar som har barn på fritids får brevet. 2. De som har skrivit brevet heter Klara och Olof. 3. Det är påsklov. 4. De planerar att vara ute mycket. 5. Barnen ska äta måltider på fritids. Det är därför de måste fylla i lappen. Och det kan även vara frukost om man är tidig. 6. Senast måndagen 26 mars. 7. I vinter. 8. Hon ska vara på fritids från måndag till torsdag. 9. Han ska hämta från måndag till onsdag. Och på torsdag ska Selmas pappa hämta henne 1:00 på fritids. Röd dag, helgdag, långfredag, 12. Hon heter Vera.
Så där, nu har vi svarat på frågorna 1-12 och nu ska vi gå vidare till övningsboken och det är sidan 66-67. Så ta fram stencilen så ska vi svara på frågor, brev från fritids.